Välkommen till Hoppet. This is the biggest crisis in the history of this country. The film that has shocked audiences everywhere they've seen it. Jag har åkt flera tusen mil runt Sverige. Jag har varit i 50 städer. Och överallt har jag visat en fantastiskt vacker slideshow om hoppet. I stad efter stad diskuterat hur enkelt det är. Och ingenstans har det varit tråkigt. Från Röstånga till Luleå, Ödeshög. Men du kanske inte var där. Det är lugnt. Det är ingen fara. För nu kommer hoppet. Till dig. Jag är bara så fruktansvärt trött på klimatdiskussionen. Vi pratar om kris. Vi diskuterar den utifrån, det går aldrig. Vi pratar om ångest. Och vi deppar. Vi använder klimatkrisen till och prata så att vi skapar en klimatångest. Den handlar om katastrofen. That has shocked audiences everywhere they've seen it. Den handlar om hur otroligt jobbigt det är och varför och så vidare. Vilket det inte leder till något. Jag tycker vi ska prata om hopp istället. Jag tycker att vi ska säga som det är. Allt kommer bli bättre. Alla människor får bättre ekonomi. Och det blir roligare. Vi vet alla vad det handlar om. Utsläppen. Men vi glömmer proportionerna här. 70% av utsläppen beror på olja, kol och gas. 15% beror på jordbruket. Och ytterligare 15% beror på skogen. Det här betyder att klimatfrågan är en energifråga. Så löser vi energifrågan, då har vi löst klimathotet. Så här brukar vi visa klimathotet. Allting blir värre. Vi kan bara bo uppe i norra delen av världen. Det blir översvämningar. Alla kuststäder kommer att försvinna. Men så här kan vi inte diskutera. För det här får inte hända. Det finns inte en chans att vi ska kunna göra en bättre värld om vi diskuterar det här hotet. Vi måste diskutera hoppet. Vad gör vi åt det här? Och därför... Så här ser planeten ut. Och ni ser att det kommer några strålar på den planeten. Och jag vet att ni kanske tänker att nu har han blivit lite Hare Krishna här. Lite lulligt och flummigt. Men så är det inte. Det här är solens strålar. Jag har alltid kallat mig socialist. I alla år. Men på senare år har jag insett att det är jag inte. Jag är faktiskt solsocialist. Och det är solsocialismen som är lösningen på klimatfrågan. Vad är det som händer när vi får de här strålarna på jorden? Jo, då får vi 120 000 terawatt. Och ingen jävel förstår vad det betyder. Vadå? Vad är 120 000 terawatt? Men om vi jämför all den energi vi får från solen, 120 000 terawatt, med vad människan använder för energi, med industrier, med allting vi gör, med våra hus, med våra bilar, allt. Hur mycket är det? Jo, det är 16 terawatt. Det här är viktigt. 16 terawatt från kol, olja och gas. 120 000 gratis från solen. Den som påstår att vi inte kan lösa energifrågan har hål i huvudet. Om ni vill göra lika mycket energi som människan använder, då behöver ni bara fylla det här området med helt vanliga solceller. Den här lilla ytan. Det är ju ingenting. Det försökte tyskarna göra.
De planerade 2013, Desertec heter det, att sätta upp solceller i Sahara och så flytta hem det till Tyskland med ABB:s fantastiska teknik. Det var bara en sak de hade glömt. Det fanns någonting som hette algerier. Och de bodde i Algeriet och ville tydligen ha kvar landet. Så då fick tyskarna sätta upp solcellerna där man bor. Och det här är viktigt. Om man sätter upp energiproduktionen där man bor lokalt, då har man inga förluster. Om du tittar här på motorvägarna, titta på mittrännen här. Tänk att du fyller den här mittrännen med solceller mellan Stockholm och Göteborg. Det är otroligt mycket el. Om ni flyttar el ifrån Norrland ner till Stockholm, då förlorar vi 10-15% bara i värme i ledningarna. Om vi flyttar från Sahara förlorar vi ännu mer. Så det är mycket smartare att göra elen där man använder. Vi kan sätta upp solceller precis överallt. Varenda parkeringsplats kan bestå av solceller. Varenda cykelväg kan vara av solceller. Varenda affischtavla kan vara av solceller. Vi skulle kunna ha båtar som gick in i hamnarna och laddade över natten här i Norrköping. Här uppe borde du sitta. Överallt sätter man solceller. Överallt där människor bor eller arbetar. Så det handlar inte om yta, att vi inte har plats för solcellerna. Så hur stor yta tror du behövs om vi i Sverige skulle ta bort vattenkraften, ta bort kärnkraften, ta bort all vindkraft? Det ska vi inte göra, men om vi skulle göra det. Hur stor yta behövs av solceller? Jo, halva Öland. Det här är ju lite känsligt. Det finns ju någonting som heter ölänningar och de vill ju gärna bo där. När jag håller föredrag i Mörbylånga eller i Kalmar, då brukar jag flytta den här biten från Öland upp till, ja, till exempel Stockholm. Och när jag pratar i Luleå så brukar jag lägga den där ytan i Göteborg och då blir alla Luleåbor glada. Men det viktiga i budskapet är att det handlar inte om yta. Problemet med solceller är att folk vet så väldigt lite om det. Och det beror oftast på att de frågar fel person när de ska veta något. Det är som att ringa Exxon eller K-Circle och fråga hur vi ska bli av med bensinen. Så när man frågar om solceller så får man konstiga svar. Den absolut viktigaste frågan där folk är felinformerade, det är den här. Om du sätter upp solceller på ditt tak, så får du el för 15 öre per kilowattimme resten av ditt liv. För solcellerna sitter där i 40 år. 15 öre! Tada! Du köper ju el för 1,50 idag. Och då är det viktigt här. 15 öre är mindre än 1,50. Så ekonomiskt är det smartaste man kan göra att sätta upp solceller. Är vi lite borgerliga så kan vi konstatera att avkastningen från solceller är 10-12%. Det är alltså bättre än att pensionsspara att sätta upp solceller på det egna taket. Så det handlar inte om pengar, det handlar inte om ekonomi till varför vi inte har solceller överallt. Men handlar det då om miljön? Är solceller smutsiga? Nej. Solceller gör man av kisel. Det är världens näst vanligaste ämne. Vi har hur mycket kisel som helst på jorden så vi kan tillverka solceller. Så det är det renaste nya sättet att göra el på som mänskligheten har. Just därför växer solceller mer än all annan produktion av el på jorden. Det växer mer än kärnkraft, mer en olja, mer än vindkraft. Det är det stora hoppet. Och gissa vilket land man nu sätter upp mest solceller på villatak. Kina, Indien, Tyskland. Fel, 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 fel. Det är i Trumps USA som mest solceller sätts upp. Och det där beror på att amerikaner, de kan räkna. Trump säger coal, coal, coal. Då säger amerikanen sol, sol, sol. Därför att 15 öre
är mindre än 1,50 även i USA. Så vad är problemet med solceller då? Ja, det är väldigt enkelt. Solceller flyttar makten över energin från stora bolag till dig. Det är du som får energimakten om du har solceller. Och när många du finns, då blir vi miljoner människor som har solceller. Och när miljoner människor har solceller, då har vi ändrat hela energipolitiken. Det där lärde vi oss i Tyskland. I Tyskland 2013 gjorde plötsligt vanliga solceller hemma hos folk 50% av all el lördagen den 26 maj. 50%! Det vill säga 40 miljoner människor fick sin el ifrån solceller. Det är fullständig katastrof. Det var ju krismöte på Vattenfall, RVE, E.ON och de andra. Jätteproblem. Så de gick till Angela Merkel och sa att för allas bästa måste vi ha lite ordning och reda och balans. Vi kan inte ha 50, det förstår ni. Så vi har kommit på att när det blir väldigt mycket sol så ska vi få tillstånd att stänga av växelriktarna från människor. Och då sa Angela Merkel, ni tror att jag är en dumkopf. Här sitter alla de som äger solceller. Det är 5 miljoner tyskar. För solcellerna ägs av vanliga människor, av bönder, av byalag och sånt. 5 miljoner röstberättigade tyskar dessutom. Här har vi 6 stora energibolag, jätterika. Vem ska jag lyssna på? Jag lyssnar på dem. Då kommer 5 miljoner människor rösta på någon annan. Och de här 5 miljoner tyskarna har alltså ändrat makten över energin och klimatpolitiken i Tyskland. Så enkelt är det att ändra makt. Man måste vara många. Men Sverige då? 2015 fick vi ett nytt energiöverenskommelse med alla 5 partier i Sverige som handlar om det nya energisystemet. Och då tog man en massa konstiga beslut som aldrig hade diskuterats tidigare och ingen kände till det. Det första var att man sänkte skatten på kärnkraft med 3 öre. 3 öre sänkt skatt. Hur betalar man det? Jo, man höjde skatten på energi för alla vanliga medborgare med 3 öre. Bara det var ju ett konstigt beslut. Men man tog också ett annat beslut. Att alla stora solcellsanläggningar i Sverige skulle beläggas med skatt. Vi tänker oss ICA Maxi, eller ni tänker er IKEA. Stora, rejäla anläggningar skulle betala full skatt på den el de använde själva från sina tak. Vilket gjorde att det blev totalstopp på solceller i stora anläggningar i Sverige. 2015. Ett idiotförslag som stopp. Utvecklingen av solel i Sverige. Varför då? Då frågade jag Ibrahim Baylan i Ludvika var det. I en debatt så frågade jag honom. Men varför gjorde ni? Vad är det där för förslag? Varför har ni gjort så där? Ja, jo, men alltså. Det var norrmännen, sa. Jaha. Ja, de är ju dumma, det vet vi. Hur då? Ja, det var ett avtal om elcertifikat och norrmännen krävde det här stora anläggningar. Det skulle bli problem annars. Då kommer norrmännen springande och säger, nej, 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 det är icke vi. Ni får gärna ha solceller. Inga problem. I Stockholm träffar jag Miljöpartiets energitalesman. I liknande debatt, alltid sådana här energidebatter, så säger jag, men varför gjorde ni det där? Och sen, jo, hon är emot EU. Det var EU. Statsstödsreglerna i EU, vi kan inte bryta mot dem, och det är tyvärr det är EU. Då kommer för första gången i svensk politik EU springande. EU-kontoret och säger, nej, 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 säger de. Det är inte vi. Ni får gärna stödja förnybar energi. Men vem var det då? Inget svar. Tills Magdalena Andersson gjorde bort sig på en presskonferens och hon sa, ja men det var ju fjärrvärmeindustrin som ville att vi skulle stoppa stora solcellsanläggningar. Och det är ju logiskt. Lobbyisterna runt fjärrvärmen,
förlorar ju pengar om stora solcellsanläggningar finns i kommunerna på sommaren. Därför fjärrvärmen lever på att sälja el på sommaren. Ingen köper ju värme. Så det var en industri som lyckades stoppa utvecklingen av solceller i flera år i Sverige. Och vem äger fjärrvärmen? Ja, det är Vattenfall. Det är E.ON. Det är Fortum. Och några stora kommunala bolag. Makten i Sverige låg hos bolagen. Och det berodde på att vi var bara 30 000 svenskar som hade solel 2015. Hade vi varit 300 000, då hade de aldrig vågat göra det där. Så när solcellerna sätts upp av många får vi makt över energin. Men hinner vi? Det är kris nu. FNs utredningar säger att vi ska halvera utsläppen på 10 år. Hinner vi med solceller? Ja, tänk så här. Nu ska vi göra någonting som kallas exponentiell kurva. Vad händer när man sätter fart? Det är så här att solceller fördubblas på jorden vartannat år. Så är det. Så har det varit i flera år. Hur lång tid tar det då att ersätta olja, kol och gas? Vi börjar på 2% 2008. Efter 2 år är det 4%. Efter ytterligare 2 år 8%. 16%, 32% och hoppla. Sen kan vi göra lite kul. Vi sätter upp ännu mer. Då får vi 128%. Vad vi nu ska med det till? Jo, det ska vi använda till att göra jorden rättvis. För det är så här att på jorden får var tredje människa idag ingen el. Så vill vi skapa en rättvis värld där även fattiga länder och fattiga människor har rätt till samma energi som vi har i de rika länderna, då är solceller lösningen. Så det handlar inte om att vi inte hinner. Det handlar bara om att sätta fart. Och ju snabbare vi gör det, desto fortare har vi löst problemet. Välkommen till Hoppet. Del 2. Och ännu mycket mera hopp. Det som gjorde mig till radikal och politiskt aktiv, det var ju att vi hade politiskt, radikalt, roligt, nytt samhälle att titta på. Så här ska det bli om vi gör det tillsammans. Jag har ju aldrig blivit radikal om jag hade hållit på, så arbetslösheten är så stor och fruktansvärd fattigdom och krig och sånt. Ja, då blir man ju bara trött, skiter man ju. Fan, då öl är gott. Så att, nej, det måste vara en berättelse om hur mycket bättre det kommer att bli. Och det kommer det ju. Tio sätt att rädda världen. 1. Den enkla lösningen kommer från ovan. Det finns inget att prata om mer än att sätta igång. Lösningen är jätteenkel. Sätt upp solcellen. Men vad händer när det blir mörkt då? På natten? Vad händer på vintern när vi inte har sol? Ja, det här är en konstig diskussion i Sverige. För i Sverige finns det inga problem alls att lagra solel. Vi byggde nämligen på 50-talet världens största batterier. Och det kallas för vattenkraft. Så fort det blåser mycket och görs mycket el, eller om det är mycket sol och görs mycket solel, då bromsar vattenkraften i Sverige. Det här sker varje dag. Inga konstigheter. Och när den bromsar, då stiger vattnet i dammen. Och sen på kvällen,
då öppnar man portarna och det forsar ut mer vatten och man gör mer el från vattenkraften. Så vi kan alltså lagra solel i vattenkraft i Sverige. Inga problem. Det är vi faktiskt bäst i världen på det här, förutom det här hemska landet bredvid oss som heter Norge. De har ännu mer vattenkraft. Så vattenkraften byggde vi utan att förstå att det var ett batteri. Men nu har vi det. Det är redan byggt. Så vi har inga problem i Sverige. Men i andra länder har man lite värre. Man inte har vattenkraft, till exempel Tyskland. Då får man istället bygga pumpkraftverk. Och det funkar väldigt enkelt. När det är soligt, då pumpar man upp det i en damm. Men på kvällen, när solen går ner, då får vattnet fara tillbaka och man gör el. Pumpkraft har funnits sedan 1870-talet och det är inget problem att bygga ny och den är miljören. Den stora lösningen förutom vattenkraft, det är självklart batterier. Och batterierna utvecklas enormt över hela jorden. De dubbleras faktiskt i energilagring vartannat år. Och de halveras i pris vart tredje år. Det är en otrolig revolution det här. Men inte det är smutsigt? Jo, det är smutsigt om man låter producenterna göra det smutsigt. Om man använder kobolt från konfliktmineraler. Men det måste vi ju inte. Det finns ju ren kobolt utan konflikter. Okay, now we're going into the tungsten mine. As of yet, we don't have a clue where the tungsten in our phone comes from, so therefore we've visited several sites. We just came from Congo. We spent there 5 days looking at the tin and tantalum mines. They installed a tagging system, which made it possible to understand where a certain mineral was coming from. Of course, you don't want them to finance armed groups, so you can actually see the bags that have this tag on it. They are supporting the communities themselves and not the armed groups. Man ska alltså ställa krav på produktionen, men det är inget fel på produkten om den görs rent. Pour normalement le consommateur, tout ce que nous allons demander c'est de pouvoir nous accompagner dans l'idée de commerce équitable. Qu'ils essayent de sensibiliser les entreprises minières qui commercent ces produits miniers, que ces entreprises minières puissent prendre des engagements réels par rapport au développement social des communautés. Exempel 2. Med solen i tankarna. Det största batterilagret som mänskligheten kommer att ha, det är inte i våra fickor, utan det rullar på 4 hjul. Den andra energilösningen, vad är det? Ja, det är ju, när du har satt upp solceller så är det fullständigt självklart att du byter till en elbil. Att ha solceller på taket och inte en elbil innebär att man förlorar pengar. Om man har solceller så kostar det 30 öre per mil att köra sin bil. För en elbil, den behöver 2 kilowattimmar per mil. Och det kostar ju 15 öre per kilowattimme med solel. Så 30 öre per mil. Ingen människa vill om 3 år köpa en diesel, därför man kommer inte få betalt för den några år senare. Och då vill jag berätta det här. Vi har ett bensinuppror i Sverige. Och då vill jag att de ska veta att 30 öre är mindre. Så om vi har elbilar blir det billigare för alla som köper. Jag vet inte om du var med på 60-talet när vi tittade på Tekniskt magasin.
Det var ett fantastiskt teknikprogram där det snurrade och brummade och allt sånt som vi män gillar. Och det fanns en kille som hette Erik som berättade i varje program nästan att snart kommer den flygande bilen. Inte fan kom det någon sån. Och det beror på att man kan inte få en bil att flyga på diesel och bensin. För det är så ineffektivt. Men el är mycket effektivare. Och med nya batterier så kan bilen flyga. We look at what is possible by the laws of physics. Din nästnästa bil, det blir en flygande elbil. Och det är faktiskt sant. Det här är en flygande bil från Tyskland. Den heter Lilium. Och den kan gå i 300 km i timmen och åka 30 mil på en laddning. Så vi kommer alla kunna flyga till jobbet. Eller? Nej, det är nog kanske så att den tredje bilen vi skaffar är ingen bil alls. Det här är en konceptbil från Volvo. En bil som åker själv. Alltså en robotbil. Och det roliga med robotbilar är att de förändrar allt runt trafiken. Det kommer att vara så, istället för att jag åker elbil, som jag ju har gjort jämt sedan 2009, jag åker bara elbil. Men istället för att åka elbil så kommer jag ringa min elbil och säger: hej, kan du komma och hämta mig? Jag ska till Luleå. Och då säger bilen: jaha, nu igen, säger den. Och så kommer den och hämtar mig och så säger den: farbror ser lite trött ut, ska inte farbror lägga sig ner? Jo, säger farbror, och så lägger jag mig ner. Och så ligger jag i bilen och somnar och så vaknar jag i Luleå och allting är bra. Men den stora skillnaden mellan robotbilen och den elbil som jag har kört till Luleå, det är ju att robotbilen står ju inte still sen. Även elbilarna idag gör ju ingen nytta när de står still. Robotbilen åker runt och frågar nästa person: var ska du åka? Så en robotbil kommer att jobba hela tiden och aldrig vara parkerad. Det där innebär att vi behöver 80% färre bilar. Och om ni tittar i era städer, om ni skulle flyga med en drönare över staden, då skulle ni se att en stad består till 50% av asfalt. Med robotbilar behöver vi mycket, mycket mindre vägar. Och då kan vi göra annat i staden, odla eller bo. Så robotbilen förändrar hela sättet vi ser på trafiken. Och därför kommer vi inte att köpa någon bil. Orsaken är väldigt enkel. En man som är 62 år kan inte tänka sig att köpa en bil som är smartare än han själv. Men tillbaka till elbilen idag. Köper ni en elbil så tar det bara 2 år att få den billigare än en diesel. Därför att den är så billig i drift. Så elbilar är billigare än fossila bilar. Det beror på att elbilar är effektivare. De använder 95% av den energi vi stoppar in i bilen, i batteriet, elen. De använder det till att driva hjulen. En fossil bil, den använder 20% av energin till att driva hjulen. Resten är värme som vi slösar bort. Det här betyder att en elbil är renare än en diesel, även om den går i världens smutsigaste elland. Till exempel Estland som har oljesand. Eller Polen som har mycket kolkraft. Elbilar är alltid renare än diesel- och bensinbilar. Men räcker elen då? Ja, det finns ju en man som är rädd för att vi har elbrist i Sverige. Det roliga är att han tror att det behövs mer el om bilarna går på el istället för diesel. Det är tvärtom. Och det beror på att när vi tillverkar diesel och bensin i våra raffinaderier, då förlorar vi el. Prem,
Sveriges största raffinaderi, använder mest el av alla i Sverige, förutom stålbolagen, för att göra diesel. Man tar råolja, använder el och det blir diesel och bensin. Så vi använder ren energi för att göra smutsig energi. Om vi lägger ner Preem, bara lägger ner det, då får vi så mycket el över att alla bilar i Västra Götaland kan gå gratis på den elen. Och det här berättade jag naturligtvis i Göteborg. Det var en stor hållbarhetskonferens och det var massor med företag där. Och så sa jag att jag gjorde en liten rolig uträkning apropå er debatt om Preem. Om ni lägger ner Preem, bara lägg ner det, så skulle ni få så mycket el att alla bilar i Göteborg och Västra Götalandsregionen skulle kunna gå på den el som Preem idag använder. Ni har med företag som Coca-Cola, McDonald's och Preem. Företag vars affärsmodeller eller till och med blotta existens är ohållbara. Hur tänker ni på det? Bra fråga. En sak med Preem måste jag bara säga. Det är lätt att säga att så här, och som du gjorde. Och jag håller ju med om att det är bra med elbilar om man har solceller själv och så vidare. Premien. Här har vi ett företag som gör det den ska göra. Drivmedel. Men då måste man också inse att det är inte det företaget vi ska lyssna på, det som har skapat problemet, om vi vill hitta lösningen. Lägger vi ner Preem så det blir jättekonstig stämning i salen. Och det berodde på att i mitten av salen satt det 5 män i svarta kostymer. Och det var Preems styrelse. Nummer 3. Trampa dig fri. Så nu har vi solel och vi har elbilar. Vad gör vi då? Hej! Hej! Får jag ge dig 20 kronor för att du cyklar idag istället för bilen? Ja, absolut. Det är jättebra för miljön. Är det ett val du har gjort att du cyklar istället för att köra bil? Ja, det är. Ja, snyggt. Tack. Här. Tack. High five. Tack. Kör. Ha det bra. Ett jätteenkelt. Varsågod. Förslag är naturligtvis att alla som cyklar ska få betalt. Här är till dig för att du cyklar idag istället för bilen. Oj, men jag behöver inte ha. Nej, men det är tack för att du tar hand om miljön. Så, okay. Ja. Wow, snyggt. Bra initiativ. Visst är det orättvist att om du åker länge till jobbet med en smutsig diesel, då får du skattesubvention. Men om du kämpar som cyklist i regn och skur och tar dig till jobbet, då får du ingenting. Varsågod. Mitt förslag är att vi ska öka den cyklande befolkningen genom att ge dem stöd. För att du tar cykeln istället för bilen. Får jag pengar? Ja, precis. Det är inget parti som står bakom. Det ser det mer som en omvänd trängselskatt. Skattereduktion när man cyklar till jobbet. Skatteåterbäring. Skatteåterbäring. Precis. Trevlig helg. Och i Stockholm, där vi har trängselavgift och några andra stora städer, då kan vi göra det här väldigt roligt. Skatteåterbäring. Cyklisten kommer cyklande. Bilisten kommer åkande. Bilisten betalar trängselavgift som ska gå till cyklisten. En 20 varje gång man cyklar in i stan. Tack, varför då? För att du cyklar. Jaha, okej. Okay. Jag får cykla på pengar. Precis, du måste cykla på pengar. Okay. För miljöns skull. Ja, vad härligt. Men jag tycker också alltså, att göra kollektivtrafiken gratis. Tanken var när vi skulle rösta om det där jävla tullsystemet. Ja. Då var ju tanken att alla pengar skulle investeras i kollektivtrafiken. Det var ju det som man röstade ja till när man ville införa det. Jag tycker det är den största skandalerna vi har varit med om nu politiskt. Sen kom ju Alliansen och sa att nej, men vi kommer inte alls använda de här pengarna till det, utan vi kommer använda dem för att bygga vägar. Alltså, det var liksom en sån jävla blåsning. Förutom cyklar så ska vi naturligtvis införa gratis kollektivtrafik i alla kommuner. Överallt i världen där man har infört det här, och det är på många ställen, så har det nämligen blivit bättre. Det är mindre bilism, det är lika mycket cyklande och det är en ny resefrihet för alla. För det vi skapar med gratis kollektivtrafik är att även fattiga människor i en stad få råd och resa runt lika fritt som de som har råd. För det är väldigt dyrt med kollektivtrafik idag.
Och det sjuka är att om ni betalar 900 eller 1000 kronor i månaden för kollektivtrafiken i biljetter, då har ni redan betalat mycket mer i skatt. Vi betalar 80-90% av kollektivtrafiken via skatt redan idag. Då är det ju bättre att ta bort biljetterna och betala allt via skatten. Alla tjänar på det här. Utom en liten procent som åker dessa stora suvar med miljoninkomster in i städerna. Men det är inte de som ska styra politiken nu. Det är alla andra. För att du cyklar idag istället för att ta bilen. Nej, no. Så det är som en tack. Du kan se det som en skatteåterbäring. De kommer inte få 20 kronor idag. Men det kommer han. Exempel 4. Gammal teknik är det nya. Energilösning nummer 4. Ja, det är självklart att sätta upp trådar ovanför motorvägarna och lösa problemet med den smutsiga långtradartrafiken. För det kommer att ta lång tid att bygga järnväg. Det kommer att ta lång tid att ställa om allting, men det går väldigt fort och tvinga våra långtradare att åka rent på el. Och det fina med det här är att det är ju väldigt billigt, för vi har redan byggt infrastrukturen. Vi har ju byggt motorvägarna. Så att för oss är det inget problem att utnyttja det vi har, sätta upp el ovanför motorvägarna, så kan lastbilen gå rent från Ystad upp till Haparanda utan utsläpp. Sen kanske den går på batteri de sista milen till lagret eller industrin. Men den stora trafiken, den som gör att vi alltid ligger bakom en långtradare på alla vägar, den löser vi genom att få lastbilarna att gå på el. Det här är ju ingen ny teknik. När jag var barn på 60-talet så tog pappa mig till Stockholm och så åkte vi trådbuss runt på stan. Och man kan åka med lastbilar på el i Stockholm. Och allt det där togs bort. Därför att bensin var billigare än el. Nummer 5. Flyg. Längs marken. Vad gör vi mer? Ja, det är naturligtvis bygg det satans tåget. Det är så fullständigt vansinnig diskussion, så otroligt tröttande diskussion, detta med höghastighetståg i Sverige. Sverige, ett av världens absolut rikaste länder med världens bästa ingenjörer, om ni frågar ingenjörerna, kan inte bygga tåg. Vad är det för något? Det som har hänt att sedan 1995 har vi slutat satsa på järnvägen i Sverige. Den har blivit förstörd, bit för bit, förstörd, dåliga reservdelar, försenade tåg. Samtidigt har vi pressat på mer tåg på de banorna. Och det fungerar ju inte. Det är därför ni har signalfel varje gång ni åker tåg. I Kina, från Peking ända ner till Shenzhen, byggde man en höghastighetsbana på bara 5 år. I Paris byggde man höghastighetsbana från Paris ner till Barcelona på 5 år. Och nu bygger man i land efter land på 3 år långa tågbanor. När Trafikverket i Sverige utreder höghastighetstågen här, så har man kommit fram till att vi kan bygga på 60 år. Det betyder ju naturligtvis att man är emot snabba tåg. Snabba tåg är nödvändiga för att ställa om infrastrukturen. Det finns motståndare mot tågen, även inom miljörörelsen, som tror att vi ska istället ha långsamma tåg. Men problemet är att den tågbana vi har är full. Och den är dessutom dålig. Genom att bygga en ny tågbana som går snabbt, så löser vi problemet med att få plats
på de tågbanor vi redan har. Då kan vi få fler lokala tåg, fler regionala tåg, gärna gratis. Sen ska vi ha höghastighetståg därför att det är enda sättet vi har i Sverige att få bort inrikesflyget. Så mera lokala tåg med en höghastighetsbana får bort flyget. Därför måste vi bygga det. Men pengarna då? Ja, det finns en konstig sak när vi säger att vi inte har råd. Det är att idag betalar kommunerna miljarder kronor för att ha flygplatser. Alla flygplatser i Sverige går med jätteförlust. Så varje kommun stöder att man ska flyga. Det bästa exemplet här är naturligtvis Örebro. Och det beror på att i Örebro har man en jättestor flygplats. Och då betalar man 1500 kronor för varje människa som flyger från staden. Och det är ju lite märkligt. Jag kan förstå att man vill lämna Örebro. Men varför ska vi betala det gemensamt? Alla flygplatser går med förlust. Alla flygplatser betalas av skattebetalarna. Om vi flyttar de pengarna till tåg, då skulle vi kunna ha gratis tåg för alla. Det här är vårt stora problem. Det finns inget sätt att flyga rent. Det finns ingen teknik som gör att vi kan flyga rent. Det finns inget bränsle som är rent. Så varje gång man flyger förstör man jorden. Så det enda sättet vi har att lösa flygfrågan, det är att minska flygandet. Och det bästa sättet att göra det är den gamla hedliga ramsan. App, app, sa att du slapp. Nämligen att använda en app. Det gör vi på ETC. Det här är ingen teori. Vi finns på 6 ställen runt om i Sverige. I 6 städer. Vi pratar med varandra varenda dag. God morgon, hur mår du? Jag mår bra. Via telefon eller dator. Vi använder en app. Det där kan ju alla företag göra. Och skulle vi göra det bland företag, då skulle vi minska affärsresandet inrikes med 50%. Men det finns ingen lösning i form av biobränsle eller andra drömmar om att få flygplanen att åka över Atlanten rent. Det kommer att komma elflygplan, men det kommer att ta för lång tid att få fram andra typer av flygplan som löser problemet. Så minska flygandet nu. Så vill jag också varna för det här. Den här bilden på en maskin som man påstår ska rädda världen genom att dammsuga luften. Det här är betalt utav ett av de största oljebolagen, Chevron. Och det är oljebolagen och de stora företagen som smutsar ner som har börjat prata om att samla in koldioxid från luften och lagra det djupt ner under det norska havet. Och det här är bara trams. För såna här maskiner kostar mer i energi och i koldioxidutsläpp än vad de kan samla in. Så det här är bara greenwash. Men det har blivit väldigt populärt att prata om det. Koldioxidlagring kallas det också. Men den fungerar inte och kommer aldrig att minska koldioxidmängden på jorden. Exempel 6. Elda inte upp dig över något i onödan. Den sjätte lösningen. Ja, den är lite jobbigare för oss i Sverige. Vi måste nämligen bromsa bioenergin. Och det här beror på att en kilowattimme bioenergi har lika stora utsläpp som en kilowattimme fossil energi. När man bränner någonting, det kan vara träd eller annan biomassa, då blir det utsläpp här och nu. Och det är här och nu som är det viktiga. FN berättar ju för oss att vi har 10 år på oss att halvera utsläppen.
då kan vi inte under 10 år öka utsläppen, utan vi måste minska här och nu. Det är nämligen inte koldioxidneutralt eller klimatneutralt att bränna träd. När man tar ner träd via ett kalhygge så får man 100% utsläpp på en gång. Sen säger de att ja, men vi får ju nya träd som lagrar koldioxiden som vi har släppt ut. Och det stämmer. Men på 5 år har man bara lagrat 5% av de utsläpp man skapade när man tog ner träden. På 10 år har man lagrat 10%. På 30 år har man lagrat kanske 40%. Och först om 80 år har nya träd lagrat lika mycket koldioxid som man släppte ut när man tog ner trädet. Och vi har inte 80 år på oss. Vi har max 10 år på oss. Då blir hela bioenergidebatten ett hyckleri. Vi kan inte göra biobränsle till våra bilar eftersom det skapar utsläpp som tar mycket längre tid att neutralisera. Vi kan inte hålla på och elda träd i fjärrvärmen eftersom det skapar stora utsläpp som tar lång tid att neutralisera. Vi måste ta en smartare metod. Och det finns såna. Nummer 7. Bli en träskalle. Det första och enklaste vi ska göra är att bygga. Vi ska bygga 700 000 lägenheter i Sverige och vi ska bygga dem helt i trä. Men vänta lite nu. Nu ska vi ju ta ner skogen. Ja, när man tar ner skog och förvandlar det till plank eller andra trästommar, då lagrar man koldioxiden i träet. Alla trän ni ser som förvandlas till plankor är lagrad koldioxid. Köper ni träbord, då har ni lagrat koldioxid i bordet. Så att bygga i trä är en jättebra lösning för klimatet. Och ju mer vi bygger i trä, desto bättre är det. Därför att då får vi mindre betong. Och betong är det största utsläppet vi har från byggen i Sverige. Det är därför vi på ETC bygger hyreshus nu i trä, i massivt trä. Så här tjocka väggar, hårda trästommar, lös träull, träfasad. Det är träskallarnas sammansvärjning och de hyreshusen bygger vi över hela Sverige. De första är i Västerås. Det ser fantastiskt ut. Jämfört med mycket av det andra man ser här så är det ju väldigt vackert dessutom. Men de där går ju att bygga var som helst. Det är det som är det intressanta. Att kunna hitta en modell som går att placera på fler orter. Vi är supernöjda. Vi kan inte vara annat. Jag tycker den är jättefin. Jag menar, om man jämför med andra hus här på Östermälarstrand och Lilludden och sådär så sticker det verkligen ut. Hur många här vill vara hyresgäster här? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Okej. Okay. Ja, bra. Hur många här har varit med och crowdfundat huset? Titta. Oj. Vad häftigt. Oj. Hur många här är ministrar? Nu ska vi se dig gräva. Härligt. Jag har ägnat hela sommaren åt att gräva i landet så jag är väl inövad. Okej. Det första spadtag. Jajamän. Det är fina kläder du har för att bygga. Ja, men det är bra. Det här är mina arbetskläder. Och där ska vi lägga första sandhögen. Tack så mycket. Och som ni ser så är de här husen väldigt annorlunda. För de är väldigt spetsiga i taket. Och det beror på att då får vi plats med väldigt, väldigt mycket solceller. Och när vi har solceller på våra tak, då behöver huset inte köpa någon el och inte heller någon värme. För de här husen är så tjocka i isolering att de behöver ingen uppvärmning.
Ett passivt hus kallas det, men jag kallar det hellre ett aktivt hus som gör energin som de som bor i kan använda. Och balkongerna är fulla med solceller och runt omkring är det solceller. Och det är helt och hållet klimatneutralt boende. Exempel 8. Det är något som jäser. Ja, nu har vi faktiskt löst energifrågan. Men vad gör vi med jordbruket? Vad gör vi med de 15% av utsläppet som kommer från matproduktion? Ja, vi måste stoppa förstörelsen av matjorden. Det handlar inte om mamma mu, utan det handlar om att rädda matjorden. När jag var barn, då hade vi globalt en så här tjock matjord. Idag har en krympt till det här. Och man säger att om 30 år har vi kanske ingen matjord kvar. Det är det stora utsläppet från jordbruket. Att vi förstör matjorden. Och vad förstör vi den med? Jo, konstgödsel. Smutsigt fossilgödsel. För handelsgödsel och konstgödsel, det gör man på olja och gas. Så det är utsläpp, det är olja vi häller på våra åkrar. Och så eftersom de blir då väldigt utarmade så häller vi på mer nästa år och ytterligare mer. Och sakta men säkert har vi förstört matjorden bit för bit på planeten. Så vad ska vi göra åt det? Ja, ett sätt är mamma mu. En kossa som får leva i ett cirkulärt jordbruk, får vandra i skogen och äta och inte låsas in i de här jätteindustrilokalerna där det blir stora utsläpp. En sån ko är klimatneutral och skapar ny matjord genom att trampa ner avfallet mer och mer i jorden. Det är så de stora matjorden har skapats. Bisonoxarna i USA gjorde 7 meter djup präriematjord. Och den har vi förstört. Så kor och andra kreatur är faktiskt en del av lösningen, men bara om de får leva på ett kosätt. Och då blir det mycket färre kor på jorden. Så det handlar inte om att äta jorden ren. Det handlar om att producera mat rent. Så hur ska vi rädda matjorden förutom kor? Jag träffade några biologer som berättade om en revolution för ett tag sedan. Vi kan nämligen, sa de, fermentera organiskt avfall. Och jag förstod ingenting först. Men sen när jag lyssnade så insåg jag att det var en revolution. Vi ska åka till ICA Maxi. Vi tar hand om deras rester från frukt och grönt. Saker som har gått ut. Vi ska tillsätta mikrober, alltså både bakterier och svampar, som kommer bryta ner grönsakerna till näring. Istället för att vi ska använda komposten som ger utsläpp så har man utsläppsfri. Det är ju enormt matsinnet över hela världen, inte bara i Sverige. Då gör man ju något vettigt att ta hand om det. Det jag har hämtat ska jag lägga i den här tunnan. Det här är en tank där vi gör vår ETC-näring. Det ska hetta upp till 80 grader. Och sen fyller jag på med vatten och mikrober. Och sen får det stå 10 dagar. Grejen är att jordbrukare kan också skaffa sån här tank. De har kanske en mjölktank. De kan förvandla sitt avfall och göra något bra av det ganska direkt. Ni tar vanligt organiskt avfall, grönt, gräs, vad som helst som är organiskt. Stoppar i en tank. Tillsammans med den tanken lägger vi mjölksyrebakterier och fotosyntesbakterier och lite socker. Och så vispar vi det i en vecka. Då har vi fått färdig näring, fermenterad näring. Och det här är jätteviktigt.
Normalt när vi har avfall från människor, djur eller från växterna, då låter vi det ruttna. Det kan ruttna i en kompost, det kan ruttna i en avfallsanläggning. Men så fort någonting ruttnar så skapas metangas. Varje kompost gör stora metanutsläpp. Varje avfallsanläggning gör gigantiska metanutsläpp. Och det här är helt onödigt. För om man tillsätter mjölksyrebakterierna och allt det andra som får jobba, om man fermenterar, då bryter man metanutsläppen. Och istället får man fram en färdig näring som innehåller de här nyttiga fotosyntesbakterierna, urbakterierna på jorden, som hjälper till att dra ner koldioxid med växternas hjälp ner i matjorden. Och då växer matjorden igen. Men det viktiga med det här är naturligtvis att om vi kan göra det här så kan alla bönder göra det. Varenda ekobonde har massor med organiskt avfall som hen kan göra näring av och sluta köpa gödsel från andra. Ja, blir det sånt här. Mm. Det här luktar gott. Klimatsmart näring flyttar makten eftersom det är lokalt producerat. Alla kan göra det. Och så lagrar vi klimatutsläppen i ökad matjord. Och för att det ska funka så börjar vi nu. Nummer 9. Gräv ner problemet. Vi har löst energin. Vi har löst jordbruket. Vad gör vi då med skogen? Skogen ska vi naturligtvis använda. Alla de rester som blir kvar när vi har byggt våra trähus, den resten ska vi naturligtvis använda för att göra energi. Men på ett annat sätt. Vi ska inte elda det som idag, utan vi ska elda det med pyrolys. Och då får vi biokol. När man eldar med pyrolys, det vill säga man har tagit bort syret, då skapar man en restprodukt som är biokol. Här börjar allting. Här är flisförrådet. Och så måste man använda sig av en maskin här. En biokolspanna. Här går en skruv upp som för upp flisen och sen ramlar ner här genom luftslussen. Sen eldar man det under väldigt syrefattig miljö. När det kommer hit fram har det blivit kol. Och då förs kolet ut här. Och det här har vi gjort i tusentals år. Vi har till och med en visa om det. Jag väntar vid min mila medan timmarna ila. Av Dan Andersson, en kolmila. Problemet med kolmilerna som de hade var att det var giftigt och folk blev sjuka när man tog fram träkol på det sättet. Och det var för att man hade 300 grader i de här milorna. Men vi gillar Ebba Grön. Så vi eldar i 800 grader. Du kan lita på mig, lita på mig. Och då blir det rent kol. Att elda flis och få biokol betyder att koldioxiden är kvar i kolet. Så restprodukten från den värme man tar fram när man eldar, det blir biokol som vi kan gräva ner i marken. Och då lagrar vi koldioxid i 1000 år. Så visst går det att lagra koldioxid, men genom biokol. Så om fjärrvärmen i Sverige bestämde sig för att göra sin värme med pyrolys, då skulle de inte vara klimatförstörare som de är idag. Och slutligen, nummer 10. Välj själv mellan det onda och det goda. Den 10:e och sista lösningen. Ja, det är naturligtvis att byta skatt. Och det här är det absolut tråkigaste vi vet. Ett parti med ett skatteförslag, alla bara somnar direkt. Vem orkar lyssna på skatteförslag?
Men jag har ett skatteförslag som alla kommer att gilla. Det är nämligen så att allt ont ska få höjd skatt och allt gott ska få sänkt skatt. Så om du köper ett ekoäpple odlat lokalt, då är det ingen moms på det. Men om du köper ett äpple som har flygits in från Nya Zeeland, då är det både moms och tull och extra klimatskatt på det. Vi stödjer det goda och motarbetar det onda. Så enkelt är det. Där har ni. Så enkelt var det. Tack så mycket. Så här har ni 10 punkter att på 10 år rädda klimatet. Det är bara att göra det. Men vi lever ju i Sverige. Så vad kostar det? Och här brukar det ta slut. Det verkar så jobbigt. Det verkar så dyrt. Men sanningen är att det är dags för grand final. Det kostar ingenting att rädda klimatet. För allt det vi gör idag, alla de pengar vi lägger idag på att förstöra, är dyrare än de pengar vi lägger på att rädda. Det är billigare att rädda klimatet än att inte göra det. Och det här måste vi berätta. Det är gratis att rädda klimatet. Jag tänker inte så mycket på framtiden. Jag tänker att istället för att oroa sig för något som kan hända, så ska man försöka förändra det. Så nu framöver ska jag sitta, vi ska sitta varje fredag utanför riksdagshuset tills Sverige för en politik i linje med Parisavtalet. Det är min moraliska skyldighet att göra vad jag kan. Och att när man blir äldre sen och tittar tillbaka så vill man kunna säga att jag gjorde någonting när jag kunde. Repetition. 10 sätt att rädda världen. Solceller ger dig gratis energi resten av ditt liv när du väl har satt upp dem. Elbilen blir mycket billigare än en fossil bil. Det är gratis att cykla. Det är gratis att inte flyga. Har du tänkt på det? Och det är gratis att byta skatt. Så allt blir bättre om vi gör det här för dig. Men det blir också bättre för offentlig sektor, för oss alla. Ta elvägarna. De som åker med långtradarna på elvägarna behöver ju inte köpa diesel längre, så de kan betala för att åka på vägarna. Så på bara 3 år har vi finansierat elvägarna och får igen pengarna. Eller ta järnvägen. Tågen, ja, de ska finansieras av AP-fonderna, av oss alla. Det är nämligen så att AP-fonderna får 120 miljarder kronor varje år från alla som pensionssparar som man placerar på börsen. Man flyttar 120 miljarder varje år till börsen. Då säger vi till AP-fondsplacerarna att nej, ni får bara 60 miljarder att sätta på börsen. 60 miljarder skickar vi till att bygga höghastighetstågen. Och då har vi betalt höghastighetstågen på bara 5 år. Och sen har vi ju ränta på de pengarna. Så det blir gratis för offentlig sektor att göra investeringar. Klimatsmart näring är billigare för det offentliga än smutsig näring, eftersom vi slipper metanutsläppen. Och att bygga hus i trä är faktiskt billigare än att bygga med cement. Och det har cementindustrin själv räknat ut. Men viktigast är att minskade utsläpp här och nu är mycket billigare än den idiotpolitik som kommer att komma om 5 år när vi inget har gjort. För då kommer politiken ha
ha panik. Det kommer att bli dumma förslag. Det kommer att bli förbud för saker och ting. Det kommer att göra livet värre för de flesta. De rika kan köpa sig fria. De fattiga får inte köpa sig fria. En politik som löser klimatfrågan nu, jobbar med den nu, gör oss alla rikare. Och då är det ju gratis. Min pappa var tv-reparatör. Jag gick till honom i Motala. Jag var 7 år och varje gång jag gick ner till honom i hans, där han lagade tv, så sa han alltid att nu har någon tagit skruvmejseln igen. Men det var bara han i rummet. Det är det värsta politiska ord som finns. När man säger någon borde göra något. Varför kan inte någon prata med den så att någon ändrar? Det finns bara ett jag. Jag kan rädda klimatet. Det finns ett du. Du kan göra det du kan och rädda klimatet. Och tillsammans blir vi då ett vi. Och det är vi som är hoppet. Tro inte att politik handlar om att tycka saker. Att det handlar om att någon annan ska göra det. Politik är att göra här och nu. Och när vi gör, då kommer alla politiker springande efteråt. Och så är det alltid. Först gör människor, sen kommer politikerna springande efter. Och att rädda klimatet är precis samma sak. Först gör vi, sen kommer politikerna springande. Och det är vi som är hoppet. Så det vi gör nu, det är att vi bygger klimat. Rörelsen globalt är den största och snabbaste politiska rörelsen mänskligheten har varit med om. Man kan liksom inte föra någon politik på en planet som inte finns. Och de politikerna verkar ju liksom tänka att de kan göra vad som helst bara för att de får makten. Men det går liksom inte, jag vet inte. Man kan inte bo i ett hus som inte finns. Man kan inte bestämma något på en jord som inte längre finns, som inte fungerar. Och det viktiga, när de här unga är ute och demonstrerar och strejkar, det är att de säger, de som har förstört ska inte få berätta för oss vad vi ska göra nu. Det är en väldigt relevant fråga och vi måste ta tag i det nu. Man måste ha hopp, men också tänka på konsekvenserna, på hur vi lever idag. För det här ska ha konsekvenserna till de här. Jag skulle inte säga mer orolig, men jag är kanske mer beredd att göra någonting. Det är det här som är hoppet. För det måste bli ett tryck underifrån om det ska bli någon förändring. Hoppet är att vi slutar prata och börjar göra. Så då gör vi det.